Fånga fisk på vintern är inte alltid jättelätt, speciellt inte om det fiskar från land och utforskar nya ställen. Men med några små justeringar så lovar jag er att ni kommer öka era chanser avsevärt. Det är inte ofta man kan säga att det är fångstgaranti, men på detta ställe så känns det verkligen som det är fångstgaranti. Jag har aldrig fått 4 gäddor på 4 kast tidigare. Det går att ta bra fiske året runt, det gäller bara att justera metoden och platsen efter årstiden. Och i den här episoden så kommer jag gå runt och fiska på ställen som jag aldrig har fiskat ifrån tidigare från land. Får ni se lite hur metodiskt och hur jag tänker när jag letar nya platser. Och jag har fiskat mycket i sjöar tidigare där jag växte upp. Men jag har märkt att sjöar kan faktiskt vara riktigt svårfiskade under vintern. Så jag tipsar er om att första tipset, fiska i skärgården på vintern, för då står de grunt och så nära land och de är oftast ganska huggvilliga. Så jag har tagit mig ner till en liten skärgårdsvik, får vi se om det är någon gädda hemma där. Det bästa med att fiska i Sverige är att allting är väldigt lättåtkomligt. Ni ser här att här får man inte köra in med bilen, men i Sverige har vi någonting som heter allemansrätten, så jag måste parkera bilen där, men jag får gå här utan att någon kan säga någonting. Däremot så får jag aldrig gå in på någons tomt, så jag får inte gå in där. Men här är det förbjudet att köra, men jag får gå. Som ni ser här så är detta en liten uddspets och det är ett perfekt ställe att börja på, för då kan jag komma och kasta lite längre ut eller i mitten av viken. Jag har aldrig fiskat här från land innan, men för att vara ärlig har jag faktiskt fiskat här en hel del från båt på vintern och fått ganska bra fiske. Så jag börjar med ett väldigt säkert kort där jag garanterat vet att jag kommer fånga fisk. Eller garanterat, nu känns det som jag jinxade det hela. Jag kommer förmodligen, förhoppningsvis fånga fisk här. När jag fiskat här från båt så tog fisken väldigt långt ut och inte precis vid kanten. Och därför tog jag bara med mig ett spö, och detta är ett haspel med en Daiwa Caldia-rulle tillsammans med ett BFD Instinct upp till 110 gram. För med haspel så tycker jag att jag kan kasta mycket längre med en spinnutrustning. Och jag vill ju komma så långt ut i mitten av viken som möjligt. Jag har bara med mig när jag kör landfisk en liten smidig låda med bara några få beten som jag kan tänka mig att använda. Jag kommer börja med sån här flatnose, för den kastar långt och den brukar alltid leverera. Speciellt i skärgården, för jag tycker det är en bra storlek på ett bete. Vardagsstövlar är också ett riktigt hett tips att ha med sig när man kör landfiske. För du kan komma de där extra meterna ut i vattnet och kan verkligen komma så långt som möjligt utan att behöva stå så här på land. Ja, då kör vi första kastet. Kom igen nu, gäddor. Jag hade, om jag ska vara ärlig, vill ha lite mer vind. Jag tycker det är lite för vindstilla. Jag tycker det är viktigt att kasta av hela viken, så jag börjar med att ta några kast jäms med vassen för att se om det är någon gädda som står och trycker där. Och nu var det inte det, så då tar jag och kastar lite längre ut och försöker göra ett så långt kast som möjligt för att verkligen fiska av effektivt. Och sen slutar jag med att kasta lite längre in. Och får jag inget på detta kastet så kommer jag att gå vidare och testa andra sidan. Fisk! Första fisken för idag. Jag tog hyfsat jäms med vassen här. Härlig start på dagen. Okej, den var inte stor. Men saken är den att i sådana här skärgårdsvikar så brukar det faktiskt vara så att gäddorna de står väldigt koncentrerat. Så får man en sån här liten gädda så brukar man faktiskt kunna få flera. Så nu vet jag ändå att det är lite fisk som är här inne. Jag har tång med mig, men jag behöver inte ha det. Så jag gör bara så. Tar vi en sista liten titt på denna lilla gädda. En okej start. Hej då med det! Om ni gillar när jag gör såna här landfiskevideor så får ni se till att trycka gilla-knappen. För då vet jag att jag ska göra mer landfiskevideor. Så upp med tummen om ni vill se mer sånt här landfiske. Så jag tar några kast till här inne innan jag fortsätter vandra vidare så här jäms med vassen. Du får faktiskt i Sverige gå igenom hagar och sådana här stängsel. Det är bara viktigt att man ser till att man verkligen stänger efter sig så det inte smiter några djur. Jag vill komma till en uddspetsen som är där ute. Jag vet bara, jag har aldrig gått här från land, så jag vet inte om det blir sump eller hur det ser ut. Och här har jag liksom aldrig kunnat gå utan vardagsstövlar. Och plugg. Är det som följer? Förra kastet hade en plog och sen så nu blir det en virvel typ 2-3 meter framför mig. Så det var en gädda som var intresserad av betet som inte riktigt vill hugga. Så andra kontakten för idag.
Det är ju helt klart fisk här inne i denna viken. Det är bara att de verkar vara hyfsat sega. Det är frostigt ute, men jag är van. Det är fan inte gaming och inget LAN. Jag går och fiskar, tar en tyst minut. Det är en stor fet lögn. Det här är sjukt. Jag har fiskat 1,5 timme och bara haft 2 kontakter. Och därför, för att maximera tiden när det är så korta dagar, har jag bytt till ett hårdbete. Och det är bra tips. Om ni känner sådär att det är lite segt, så är det bra att växla mellan hårdbete och gummibete ganska ofta tills man har knäckt koden. Just det här hårdbetet som jag kör med nu, det är ett Berkley Silla Glider 10 cm och det är ett väldigt lättfiskat bete som går att fiska på bara 1,5 meters vatten. Där! Oh, bra fisk! Vilket hugg! Nu ska vi se här. Nu står jag inte jättebra till här. Ja, den är skaplig. Nu ska vi bara se här hur lätt det är att landa den. De är här, men de ville inte ha jigg. De ville ha ett litet hårdbete. Som sagt, det gäller att verkligen testa sig fram. Och sen se vad de vill ha. Vill inte ha någon krok i fingret så här när jag fiskar själv. Där, ett stadigt grepp. Jättefin gädda tagen så här från land. Och som ni ser har den faktiskt ingen blodigel på sig. Och man ska inte vara rädd och downsiza. För du kan faktiskt få riktigt fina gäddor även om betet är litet. Vilka färger den där gäddan har. Vilka färger. Och jag kan känna nu när jag stoppar handen i vattnet att det inte var varmt. Och som sagt så kan det stå väldigt många gäddor på en liten fläck så här när man fiskar i skärgården. Så jag ska absolut ta några kast till åt samma håll. Och sen fiska sakta. För att få betet att gå så grunt som möjligt så håller jag upp spötoppen så här. Och då går den nära ytan. Och då kan man fiska den saktare. Igen. Jag sa ju att de kunde stå samlade på en fläck här. Den är inte heller jätteliten. Detta verkar vara kul fiske idag. Titta, det gäller som sagt att byta runt tills man hittar vad som fungerar. Och nu har jag gjort det. Ett litet jerkbait. Den var inte så stor som jag trodde. Och det var bara ett litet pet. Så det gällde verkligen att vara beredd. Den här behövde jag vissa tång på. Hej då med det. Får vi se om jag kan få en ytterligare gädda på detta stället. Jag har ju testat här med den där flätnussen och vevat sakta. Men det vill de inte ha. Så litet bete. Sakta. Är nyckeln. Där, igen! Nu har jag verkligen hittat dem. Men den här var också liten. 4:e fisken för idag. Hej då! Och varav 3 av dem har tagit på samma ställe. Så vi kan få 4 fiskar här. Nu känns det här området avfiskat. Så tanken är att jag ska gå ut till den där vassen. Problemet är bara att det kanske kan vara för djupt här emellan. För om det är vass där så brukar man aldrig kunna stå där. Men om det inte växer vass så vet man inte riktigt hur det blir. Men kommer jag ut där så kan jag nå ännu mer av viken. Och garanterat fånga 1 eller 2 gäddor till. Jag kan säga att min jacka blir ju något blöt nu, men det gör inte så mycket. Det är bra att det är klart i vattnet för att se att det inte kommer någon djuphåla. Och här har vi en till sten. Får jag gå runt här. Och här, så fort man kommer nära vassen så brukar det bli lugnt igen. Oj vad fint. Här kommer jag nå hela detta området. Här kommer jag få. Det typ känns nästan garanterat. Det är inte ofta man kan säga att det är fångstgaranti. Men på detta ställe så känns det verkligen som det är fångstgaranti. Där. Ja. Jag vet inte, den känns inte superstor. Jag sa ju att jag skulle fånga fisk här. Jag sa ju det. Ibland bara känner man på sig det. Och då fiskar man bäst när man fiskar med självförtroende. Och det är den näst största för dagen. Och den har verkligen slukat betet. Egentligen väldigt lätt att kroka av. Men så fort man är själv och måste hålla spöet i en hand, tången i ena och sen en gädda i andra, så kan det bli lite knepigare. Därför att det är bra att ha den där lilla embortången. Snabbt och smidigt att ta med sig. Faktiskt en ganska fin gädda så här. Bara i med den och sen fortsätta. Jag känner det på mina händer att det är inte varmt i vattnet när man tar ner handen sådär. Det är nog typ 2 grader eller någonting, om det ens är det. Och så är det typ 1 grad och lite snöblandat regn i luften.
Men så länge det nappar så håller man uppe värmen. Där. Oh, vilket tugg. Den är lite bättre. Alltså detta är ju så himla kul. Och skillnaden mellan detta fisket och båt är att det står ju still mer och nöter. Om det var ett båt så hade man åkt runt och då hade man kanske köttat upp hela viken. Nu har jag stått still på detta stället i kanske en 20 minuter och fått detta 6:e fisken. Måste säga att det är väldigt kul fiske idag. Får den ena efter den andra. Och det där får bli den sista fisken i den här viken. För nu tänkte jag att byta. Får ni se lite hur jag tänker när jag hittar en annan. Om jag kommer tillbaka vill säga. Ett till riktigt bra tips är att ta med sig varm soppa och kaffe och sen så gå in och sätta sig i bilen och värma sig ett par minuter och äta varm mat så att man behåller fokuset och inte börjar frysa. När jag letar nya platser och nya ställen i skärgården så tycker jag man fiska långt in, alltså långt ifrån öppet hav. Det ska gärna vara mycket öar och sånt mellan. För där brukar gäddorna gå in, speciellt när det är kallt i vattnet. Och just där inne i vikerna eller marerna, långt in i skärgården, så tycker jag man fiska inte i, ja, kanske i djuphålarna, men omkring djuphålarna. Då är det där mycket växtbälten, runt lite vass och sånt. Och det kan man lätt se om man går in på Google Maps, speciellt på ställen som det är klart i vattnet. Då kan man till exempel här se att här är det väldigt grunt, så här ska det egentligen inte fiska. Men här är det en liten djuphåla, det blir lite djupare och där omkring så tror jag det kan vara riktigt tätt. Och det är exakt på ett sånt ställe som jag ska testa nu. Här har jag heller aldrig fiskat från land. Så jag tror nog att det kan gå här, men vi vet inte. Så det ska bli spännande att se. Där. Oh. Den är fin. Oh. Den är faktiskt skaplig. Det tog ju vassa spinnstopp. Jag håller på att rätta till GoPron. Så bara, nu börjar jag veva igen, känna att det är tungt. Vilken fin fisk taget så här från land. Och titta, perfekt. Gäddparkering. Där har vi gäddan. Vill jag inte ha kroken i fingret? Titta på denna tjockingen alltså. Så himla kul att få. Och helt gul. Nya stället levererade. Måste säga att detta är ändå en ganska hyfsad gädda. Ska släppa tillbaka, sen så ska jag ge nästa tips. Ni ser att där ställer jag min bil, så ni har bara gått så här just med kanten och bytt ställe ofta. Och det är jätteviktigt, ett bra tips att byta ställe ofta. Stå inte kvar om ni inte får någonting, så bara kvar om ni får ett tugg eller får någon fisk. För som sagt, om man får en så brukar det stå flera så här i skärgården. För de står väldigt fläckvis, det gäller bara att hitta dem och sen får de att hugga. Och nu givetvis, efter jag fick en fisk här, så kommer jag ta ett par kast till. De står fläckvis, det gör de. Oh. Det är så sjukt. Ingenting. Sen bam! Den är också hyfsad. Det var inte många vevtag jag behövde göra där inte. Den är nog satiken lika stor. Om inte större. Den är nog större till och med. Det är inte alltid nödvändigt, men oftast så brukar det hugga lite bättre när det är vind. Och just här så blåser det på lite mer. Och det verkar ändå som att hitta en fläkt där det hugger riktigt bra. För alla de andra huggen på förra stället har typ varit pet. Men båda de har liksom verkligen sugit i betet. Så i med denna igen och så ser vi om vi kan ta en tredje. Går det få gädda 3 kast i rad på detta stället. Och det var bra kast. Sakta, vevstopp. Jag har lite små ryck, sakta, vevstopp. Kom igen nu, jag vill ha 3 hattrick här. Hattrick! Där! Är denna ännu större? Om inte den har fastnat i gräs. Ser ni hur olika de här gäddorna kan vara? Den är typ lite gråaktig. Och den första jag fick var väldigt gul, även den andra. Så det är kul hur det kan skilja sig så mycket mellan fiskarna. Hej då med det! Jag har aldrig fått 4 gäddor på 4 kast tidigare. Ska vi se om jag kan få nytt rekord. Om jag ska vara ärlig så har jag nog till och med aldrig fått 3 kast på 3 gäddor på 3 kast innan. Så detta är väl nytt rekord, men nej, det blev väl bara 3 gäddor på 3 kast. Men jag kan säga att jag inte så himla onöjd, utan det är ett ganska bra resultat. Har jag kastat hit neråt istället. Kan jag välja?
kan jag välja så kastar jag medvind. Varför kastade jag inte där innan? Jag har ju fått 4 gäddor på 4 kast. Man får väl inte bli för girig. Den här verkar vara lätt att kroka av. Bara så. Hej då. Den här huggeruschen får avsluta dagen, så jag avslutar den på topp. Jag hoppas att ni har lärt er någonting och att ni själva går ut och testar och fiskar så här, utforskar i egna vatten och får sånt här kul fiske som jag hade idag. Se till att prenumerera för att inte missa fler sådana här filmer. Gilla och följ oss på Instagram. Länkar finns i beskrivningen. Ha det bra alla mörtfiskare. Tja!